Välkommen till The Beer Hedonist YouTube-kanal. Jag tänkte idag göra en recension av en Duggest West Coast IPA. Och det är den här idag. Duggest, Jag har redan gjort en recension av deras A. Och de släpptes ju samma dag. Det är 23 februari idag. Och det är kanske 2 veckor sedan de släpptes. Båda verkar vara burkade ungefär samtidigt. Men läser man här går den ut 4 januari 2025. Så jag antar att den är burkad då kring 4 januari. Så att den är cirka 1,5 månad. Så fortfarande är hyfsat färsk. Och som sagt, det här är liksom... Ja, de gjorde ju 2 olika West Coast IPA då, A och O. Och det här är ju liksom en neo old school West Coast IPA. Så liksom blandning mellan new och old school. Och skillnaden med liksom new och old school är ju att new school är väldigt lite karamellmalt. Väldigt simpel maltbas, ljusa med väldigt moderna humlesorter, och åskol är mer liksom karamellmalt och mörka och käftsmäll med bäska och klassiska humlesorter. Och just i den här har de både använt liksom klassiska humlesorter och nyare humlesorter, och i den här har de specifikt använt Cascade, Chinook, Columbus, Cato och Nelson Savin och Simcoe. Cascade, Chinook, Columbus, klassiska old school humlesorter från USA, så mycket tall, tallkåda, grapefruit, kryddigt. Och sen Quatu är ju från Nya Zeeland, ja, men det är ganska lite tall, men mycket, med lite mer prononcerad tropisk frukt. Och sen Nelson Savin är ju liksom, används ju mycket nejpa på grund av att det är väldigt fruktigt, det är liksom aprikos, passionsfrukt, krusbär och så vidare. Sen Simcoe är ju klassisk humlesort från USA. Och Simcoe är ganska mångsidigt. Du kan ha det både West Coast IPOR och New England IPOR. För att den är beroende på om man använder den i processen. Liksom, du kan använda den liksom i, som bittergiva i koket. Eller om du... Om du tillsätter den sent i koket eller whirlpool för ett mycket fruktiga smaker. Använder det som torrhumling för också mycket fruktiga smaker. Alltså aprikos, passionfrukt, persika och sådär. Men det, som det är en väldigt mångsidig humlesort. Så ja, det ska bli intressant att prova den här, och jag uppskattar det mycket. A har... 3,68 i snitt på Antap, vilket är oförtjänt lågt. Tyvärr så får West Coast IPA oförtjänt lågbetyg för att, ja, jag vet inte. Såklart kommer New England IPA ha en större målgrupp. Det är ganska mer lättsam stil för stora allmänheten att kunna hantera, men jag tycker West Coast IPA är min favorit. Jag kommer alltid välja en West Coast IPA framför en NEIPA, så är det. Och just den här, de ligger ganska jämnt nu i snitt på Untappd, och den här har 3,67 i snitt. Så får vi se hur den smakar. Ska säga så mycket mer, utan jag ska ta hälla upp den här så får vi se hur den ser ut. Ska vi se, jag ska bara ta ett glas här. Här behöver man inte vända någonting, den är liksom West Coast. Kommer inte vara så grumlig. Ser ju här. Bra skumkrona. Jag ska se hela ut lite till här. Sådär. Se här, väldigt fin, klar färg. Jag tar en bild på den här så återkommer jag. Sådär ja. Som ni ser här, väldigt bra skumkrona som håller sig kvar. Nästan 2 fingrar. Nu dog den lite när jag tog bilden, men
Och sen ser, ja, så där ser ni, väldigt klar färg, genomskinlig. När jag gjorde recension på A, så var den A, vad man ska säga, så hade jag haft den i min kyl som är väldigt kall. Och därför var det mycket, ganska mycket chill haze. Men jag ser så här, när rätt temperatur, då blir den ju liksom väldigt genomskinlig. Och den är liksom bärnstensfärgad, så ser här i ljuset. Bärnstensfärgad, lite mer så här old school. Väldigt fin. Nej, men om vi skulle ta lukta på den här och se vad den frambringar för aromer. Ska vi se här då. Känner mycket maltighet i den här, karamellig. Sen kommer ju de här fruktaromerna, passionsfrukt känner jag, grapefrukt, kryddigt. Det är så här klassisk West Coast, jag tänker på typ San Diego, Kalifornien då. Så lite så här mandarin, vad mer? Tallkåda. Lite sött också faktiskt. Honung. Luktar lite mer klassiskt än A faktiskt, som har lite mer fruktigare toner. Men tänkte, ska vi ta huvud i den här så får vi se hur den smakar. Mm. Det här smakar lite mer old school än A-versionen. Lite mer så här klassiska toner, kryddigt, grapefrukt, mandarin, tallkåda, pine. Vi hade ju de här smakerna i den andra versionen också, men här är lite mer påtagligt kryddiga och grapefrukttoner, lite så här zestig, apelsinskal. Medan andra var mer fruktig, hade mer fruktiga aromer. Jag känner faktiskt inte så mycket snersosavi i den här. De har ganska mycket info på Duggis-burken, eller burkarna, det uppskattar jag verkligen också. De skriver ut vilka smaksensationer det är, sen skriver de också ut vilka humlesorter det är, det uppskattar jag. Men de nämnde bland annat gooseberries på burken, alltså krusbär, men jag känner som inga krusbärstoner, och det borde ju vara då från nersosavinhumlen. Ja, det är väldigt subtilt i så fall, men det är betydligt mer old school. Jag undrar om, jag tror man har använt samma maltbas, även om den ser lite, kanske den lite mer bärnstensfärgad ut. Eller så är det samma, jag har ett glas här och sen är den lite mer tempererad, så inte så mycket chill här, så det, jag skulle nästan tro att det är samma maltbas och samma färg, men det ser lite annorlunda ut i det här glaset och det här ljuset jag har. Men ja. Men innan jag ska sätta betyg måste jag igen ge en eloge till Dugge som vågar brygga det här idag. Det är många bryggerier som fegar ut och bara vågar brygga haze eller fruktbomber eller vad det nu är. Så att det är kul att de tar det här och vågar brygga det, även om folk downrater det här på Untappd och ger det oförtjänt dåligt betyg. Men innan, då kanske jag ska sätta själva betyg på den här då. Alltså jag kan säga att jag gillar A-versionen bättre på grund av att det var lite mer old school, new school. På den här var lite mer old school. Jag känner inte så mycket den här, den här humlen från Nya Zeeland, Kohatu och Savin, utan den var lite mer old school, och jag vill som, alltså jag gillar ju det här old school också, men ändå kul att få lite så här moderna humleromer också. Så jag kommer inte att sätta den här på en 4 som jag gör på A. Så jag sätter nog 3,75 på den här. Och jag är nästan att jag misstänkte nästan att den här skulle vara snäppet under den. Den är inte liksom dålig alls, den är jättebra. Och jag uppskattar den verkligen, så den är inte alls dålig. Jag tycker att man absolut ska köpa den här. Kostar ju cirka 55 spänn, och det är ju liksom en ny långhylsa, alltså 500
med lite. Jag tycker absolut att det är värt det. Det är en välgjord svensk West Coast IPA. Och jag tycker absolut att ni ska stödja Dugges och köpa den här. Nej, men det här är nu riktigt gott. Alltså den här klassiska West Coast smaken, ja. Uppskattar verkligen. Det är 7,5% den här. De kallar det för en IPA. Jag tycker en IPA. 7,5% att det är rätt benämning av en IPA. Det tycker jag Dugge ju korrekt i att klassificera. Jag tycker att DIPA, dubbel IPA, det är liksom tangerar vid 8%. Så att det är en bra procent för en West Coast IPA. 7,5% det är som en sweet spot för mig, tycker jag i alla fall. Men betyget jag sätter på den här är 3,75. Det tycker jag är värd och den är jättebra. Köp den. Och vad mer ska jag säga? Ja, the beer hedonist, over and out. Skål.